Hej på er och välkomna till min sista video för 2020 och den sista växtuppdateringen. Tänk att det här är den 12:e filmen som jag gör och att jag har gjort det här varenda månad. Vi kommer naturligtvis att börja där vi alltid börjar, hos min Home Alone. Och den mår så himla bra sen jag börjar med mitt vattningsschema. Det är en video som kommer komma nästa år, men som tur är så är det ju inte långt dit. Men den har klarat sig väldigt, väldigt bra. Den har ju ingen växtlampa. Som ni ser så är växtlampan där, men den riktar sig ditåt. Så den här får bara naturligt ljus och vi har bara norrfönster. Så vill ni ha en växt som klarar av att stå väldigt mörkt så är Home Alone ett väldigt, väldigt bra alternativ. Det här är den lättaste växten jag äger. Jag vet ingen som har problem med de här. De är verkligen så himla lätta och enkla och väldigt, väldigt fina. Den här finns ju även som variegated. En pytteliten stickling kostar 2,5. Jag vill så gärna ha en. Men jag har tyvärr inte de pengarna för tillfället. Men en väldigt, väldigt enkel växt. Och den här var så liten när jag fick den. Och vi går vidare till det här bordet. Här har vi min watermelon som har blivit mycket, mycket mindre. Jag valde att klippa av 2 jättestora grenar på den här som hängde liksom utanför krukan. Jag kände att det går inte, det börjar bli kaos här. Så jag valde att klippa av dem. I samband med det så ramlade av lite blad. Så jag har så många watermelons. Alltså det är helt galet, ni ska få se resten senare. Men den mår jättebra. Något som jag lärde mig förra året med peperomias är att de måste, och det här är verkligen ett måste, de måste ha ljus. De klarar inte av vår mörka vinter, de är jättekänsliga för det. Peperomias upplever jag också klarar av direkt solljus, vilket få växter gör. Så det här är perfekt för er som bor i söderläge. Man får naturligtvis se liksom hur mycket sol de klarar. Men de måste ha växtlampor under vintern, annars går det inte. Och den här tog jag ju sticklingar på. Och det har kommit så mycket nya blad sen jag gjorde det. Jag älskar verkligen den här, jag tycker den är så himla charmig. Så det ska bli väldigt kul att se hur den reagerar när sommaren kommer. För jag köpte ju denna i, jag tror det var oktober som jag köpte den, så att jag har inte haft den speciellt länge. Men jag sköter den exakt likadant som alla mina peperomias. Och ett jättebra tips när man är osäker på när man ska vattna dem. Kläm lite på bladen. Den här behöver inget vatten för att det tar emot. Men när den behöver vatten då kan jag liksom nästan böja ihop hela bladet. Så att det är ett tips från mig ifall ni är osäker på när ni ska vattna era peperomias. Här har vi min lilla silver dragon som inte är så himla liten längre. Alltså herregud, när jag fick den så var bladen typ så här pyttiga. Nu har de verkligen börjat växa sig stora och vi ska se här vart den är någonstans. Här. Vi har ett nytt blad på gång. Jag upplever alocasia så himla enkla. Alltså jag har aldrig haft problem med dem. Och jag tycker att får man in ett bra schema så är det bara att köra på det. Bredvid har jag min vanliga dragon scale. Och som ni kan se så håller den på att få ett jättestort nytt blad. Vilket jag är så himla himla taggad på. Jag kände sen när jag väl köpte silver dragon. Det är svårt nu i kameran att se skillnad, men det här är den vanliga. Så den här är väldigt grön. Medan den andra är så silver som den ser ut att vara. Men jag kände bara att jag kan ju inte bara ha silver dragons. Jag måste ha den vanliga också. Och jag är så glad att jag köpte dessa. Det är ju då 2 styckna som jag har satt ihop till en. Men det är bara för att jag upplevde att den var så himla himla tunn där jag fick hem. Och ja, ingen av dem var väl speciellt tjocka i stammarna. Men som ni ser, det går väldigt bra.
Och till höger har vi min stora Silver Dragon. Som även den har ett nytt blad på gång. Det går som sagt väldigt, väldigt bra just nu. Vi har några små blad här som är nya så att säga. Upplever inte att den tappar speciellt mycket blad heller när det kommer nya blad. Förmodligen för att den är så pass stor som ni kan se. Då brukar de inte tappa lika mycket blad som de gör när de är små. Men det här är alltså några av mina absoluta favoritväxter. Och jag har börjat kolla väldigt mycket på Alocasias. För det kan hända att min samling utökas. Det är lite kul här gick från Calathea/Eupetiae till Philodendrons. Och nu är vi inne på Alocasias. Och här har vi min Triostar. Den har haft lite, här ser vi. Att bladarna liksom inte riktigt pallar trycket just nu. Det kan mycket väl vara för att det är låg luftfuktighet. Eller att den inte får tillräckligt med ljus från växtlampan. Den har dock stått här hela vintern. Så att jag vet inte riktigt vad som är fel. Men jag är en sån person. Jag får inte panik över gula blad. Det är liksom, det hör till växterna att få gula blad. Och förlora blad. Och det är deras sätt för att få nya blad. Som ni ser så är den väldigt variegated. Och de här delarna mår jättebra. Så det kan helt enkelt vara det bladet. Tyvärr hamnar väldigt mycket i skuggan. Och inte får tillräckligt med ljus. Det här är också en växt som jag upplever behöver växtlampa på vintern. Förra året hade jag ju ingen växtlampa och då förlorade jag min första Triostar. Men sen när jag hittade denna så gjorde det inte så mycket. För det här är ett av de finaste exemplaren som jag har sett. För den har så himla mycket vitt i bladen. Samt att den skiftar väldigt mycket i sin variegation. Alltså att här är liksom vitt. Medan det här är cream. Så att det gillar jag väldigt mycket med denna. Och nu, för första gången kan jag inkludera min Smart Garden i en växtuppdatering. Den här har jag fått hoppa över i flera månader för att jag skulle göra en egen video med den. Men som ni ser så växer det. Vi har nu tagit så mycket sallad så ni kan säkert se att jag har klippt av lite här. För det var så mycket sallad så jag kunde inte ens se min basilika och den mår ju toppen. Alltså titta här. Och det kommer liksom mer här nere. Det enda problemet är väl att den här salladen är lite åt alla håll och kanter. Vilket kan göra det lite svårt att se av själva basilikan. Men som sagt, jag sa det även i videon som jag gjorde om den här. Att jag älskar min Smart Garden. Och jag rekommenderar den varmt till alla som är sugna på den. För det här är så roligt. Och det ska bli kul sen att börja odla lite tomater. Och min sambo köpte även dill. Och det blir perfekt i sommaren. Så att vi kommer ha så himla kul med den här. Och så har vi Sensi. Och den har, jag sa ju flera månader, den växer ingenting. Men de här små har faktiskt börjat växa. Vilket är superkul. För ett tag tänkte jag så här, bara shit, har jag typ inte haft död på den? För jag ser ju att den lever. Men jag tänkte liksom, är någonting fel? Men nej, den växer för fullt just nu. Och till våren kommer jag att plantera om den i en terrakottakruka. Och sen har vi Macchiana som mår hur bra som helst. Som alltid. Alltså det här bladet är så stort. Det är verkligen superstort. Och jag såg häromdagen. Kan ni se det? Jag vet inte om ni går att se. Men det är ett nytt blad på väg där inne. Och den har ju ingen växtlampa. Men den har klarat sig så himla bra trots det. Och det är väldigt, väldigt olika med Eupetiae. För vissa av dem behöver verkligen växtlampa under vintern. Men jag upplever att Macchiana klarar sig väldigt bra utan. Och jag tänker att vi går till min variegated Monstera. För här händer det grejer. Här har vi ett väldigt nytt blad. Och det är så himla fint variegated. Det tidigare bladet ser ut så här och jag kan tyvärr inte hurra över det för att så här mycket grönt vill jag inte ha. Men jag har nämnt det tidigare att min Monstera Variegated är väldigt så här 50-50. Alltså att det här bladet blev så här. Sen så får jag alltid en halvmåne och sen så går den tillbaka och så håller den på så. Men det andra som är väldigt kul förutom det här nya bladet det är ju att jag har tre andra blad. Så vi har ett blad där.
Sen har vi ett där och ett där. Så att det är alltså 4 blad på gång samtidigt. De här är lite segare. Men det kan också vara för att de får inte lika mycket ljus som de som är högre upp naturligtvis. Men jag är väldigt glad över det här. Med tanke på vad min sambo utsatte stackaren för, så är det kul att se att den tar sig och mår bättre. Här har vi Rugge. Efter 12 månader så har den äntligen fått ett namn. Den heter ju egentligen Philodendron Rugosum Aberrant 4 och är min ovanligaste växt. Alltså till och med i Indonesien är det svårt att få tag på den här. Den finns även en som heter Philodendron Rugosum. Den har väldigt runda blad medan den här är avlånga. Och jag är så sjukt glad över att jag fick tag på den här, för jag älskar den här. Och som ni kan se, vi har ett helt nytt blad på gång. Jag upplever att den är så himla enkel att ta hand om. Och jag längtar verkligen tills den här blir stor. När jag fick den så var det bara 2 blad, så den har ju verkligen vuxit. Här har vi ett av de första bladen och även detta. Så den har fått 5 nya blad sedan jag fick hem den, vilket jag är så tacksam över. Lite längre ner så har vi min Philodendron Santiferum, tror jag. Jag försöker i alla fall. Men ni ser ju här. Äntligen så börjar själva kokongen att öppna sig. Och det börjar komma ut ett nytt blad. För den har varit i kokongen i... Alltså den har varit där så himla länge, så jag tänkte att det kommer inte hända någonting. Sen upptäckte jag även den här lilla för ett tag sedan, som håller på att komma ut. Så jag har alltså 2 nya blad på gång samtidigt. Och det här är ju en av, alltså, de finaste philodendron som jag vet. Jag vet att den är grön och hårig och kanske inte alls är jättedyr och speciell. Men jag tycker den är jättefin. Jag älskar verkligen bladformen på dessa. Och för mig har den varit svår, men nu verkar det äntligen som att det tar sig. Och här uppe har vi min Pink Princess, som äntligen har slutat ge mig helt rosa blad. Nu har den växtpunkterna annanstans och ja, det går ju väldigt bra, kan vi ju säga. För att nu äntligen börjar det ta fart här. Så vi får se hur det går. Jag går dock i tankarna på att sälja den här. Jag var aldrig någon fan av Pink Princess, och även fast jag har fått helt rosa blad på den här, så är det inte riktigt min växt. Så det kan faktiskt hända att jag säljer hela den här Mother Plant. Men det får ni helt enkelt hålla koll på min Instagram i så fall. Där kommer jag lägga ut den till försäljning om det händer. Jag har inte riktigt bestämt mig än. Och om vi går ner så har vi medaljon och min Orbi. Medaljon har precis fått ett nytt blad. Alltså det kommer nya blad konstant hela tiden. Men jag älskar det för att den är ju så fyllig. Men på tal om nya blad. Alltså den här har fått 6 nya blad samtidigt. Här är ett av de senaste. Men som ni ser så har vi ett där. Det här är också ett nytt blad. Det är också ett nytt blad. Jag vet inte vad vi har, om vi har någonting mer. Här har vi också ett nytt blad. Så att helt plötsligt från ingenstans så bara exploderade min Orbi. Vilket jag är jätteglad över, för jag älskar Orbifolia. Det var Orbifolia som fick mig att bli kär i Upetsiae-släktet från första början. Så det här är verkligen en av mina favoriter. Jag tror detta är min andra. Kan det vara en tredje? Jag vet faktiskt inte. Men nu verkar jag äntligen ha förstått hur den vill stå. Och jag upplever att de vill stå på golvet. För där trivs den verkligen så himla bra. Sen nästa växt som jag ska visa er är min Silver Lady. Jag ska försöka ta den bort från lampan. Så, nu ser ni henne mycket, mycket bättre. Jag tror faktiskt att det här är min favorit när det kommer till mina skindapsusar. För jag älskar mönstret i henne. Jag tycker hon är helt magisk. Och som ni ser, det kommer en massa
nya blad. Så hon trivs verkligen att stå där nere. Jag har ju knuffat ut henne lite. Så att hon får fortfarande ljus från växtlampan. Och hon har bara blivit så stor sedan jag köpte henne. Verkligen ett av mina bästa köp detta året. Här har vi växterna som är i växthuset. Jag la ju nyligen upp videon om min maidenhair fern. Jag tömde faktiskt den på vatten för att den började må lite dåligt. Men jag vet inte om ni kan se det, att det är faktiskt nya blad som är på väg nu. Och jag tror att jag hittar liksom sättet hur jag ska vattna den. Och hur den ska stå. Det är fortfarande lite krispiga blad. Men så är det. Den är svår av en anledning. Här kan ni se 4 pink princesses. Som håller på att rota till sig och bli stora. Den här lilla började tyvärr att vissna. Vilket jag inte är förvånad över. För att den höll på att få ett helt rosa blad. Och som ni säkert vet, de klarar sig inte. Det har ni ett exempel på. Här. Jag har ju fått klippa bort det rosa i det här bladet för att det var helt brunt. Så ja, vi får helt enkelt se om det är ett nytt blad på väg någon annanstans. Jag ger ju inte upp hoppet. Så länge den liksom lever så ska man absolut inte ge upp. Och jag ska visa er vad jag menar med att inte ge upp. Ser ni detta? Det här är min White Fusion. Som jag köpte på Tradera och den kom i ett jäkligt dåligt skick. Så jag fick klippa ner hela alltet. Men nu har vi ett nytt blad på väg och det ser väldigt lovande ut. Och det är det här jag menar med att ge inte upp. Man kan inte förvänta sig att en växt ska återhämta sig på 2 veckor. Däremot kan man förvänta sig det om kanske 2-4 månader. Och den här har jag haft i, ja vad kan det vara, kanske 3 månader eller någonting. Och nu äntligen så är det ett nytt blad på väg. Jag fick göra lite ändringar, jag fick byta kruka för en terrakottakruka. Det torkade ut alldeles för fort. Så jag satte den i en vanlig plastkruka. Jag har även den inne i växthuset där det är högre luftfuktighet. Så jag är helt säker på att den här kommer ta sig och att den kommer må riktigt, riktigt bra. Så ge inte upp. Bara för att alla blad ramlar av så är den inte död. Så länge rötterna lever så lever växten. Här har vi min Moonlight. Och nu kanske ni kan se det här. Den var lite för nära den här växtlampan. Den här växtlampan hängde inte så här utan hängde på ett annat sätt. Och den blev bränd. Men som tur upptäckte jag det i tid och lyckades flytta på den. Och som ni kan se så håller den på att få nya blad. Så att den mår väldigt bra. Jag upplever fortfarande att de är väldigt långsamma. När det kommer till att växa. De är inte alls snabba. Men titta här. Åh, det nya bladet alltså. Så himla fint. Och går vi lite åt höger så har vi min stora African Violet. Och den mår superbra. Lite törstig kanske. Jag håller ju på och byter plats på de två. Så att de får tös om ljuset från växtlampan. För African Violets behöver mycket, mycket ljus. Men den här mår superbra. I början var jag rädd faktiskt att jag skulle förlora den. För att den var så himla hängig. Och den tog jäkligt mycket stryk under transporten. Men som ni ser. Alltså det är helt sjukt vad mycket nya blad. Dock vill jag gärna ha mer vitt i dem. Så det kan hända att jag plockar dessa som inte är helt vita. Men, eller inte helt vita, men som har mycket vitt i sig. Om ni liksom jämför den och den, så att det är ju en rätt stor skillnad. Men det går bra i alla fall och det är jag väldigt glad över. Här uppe har vi min Silvery Anne. Och någonting som jag har noterat är att de nya bladen som kommer här uppe. Om ni kollar här, inte har lika mycket silver i sig. Den här har ju ingen växtlampa. Så den får bara naturligt ljus och det gör då att silvret liksom minskar i bladen. Så jag har funderat på om jag kanske ska flytta den någonstans. Men jag tänker att när jag flyttar och tar bort juldekorationerna så kommer jag nog sätta den i fönstret. Så att den i alla fall får lite mer ljus än vad den får här. Men utöver det så mår den jättebra och det kommer väldigt många nya blad. Jag gillar verkligen Silvery Anne också. Jag tycker att får man liksom bra blad med mycket silver så är de otroligt fina.
Och nu är vi i köket. Här har vi ju då min lilla propagation station med succulents. Det händer i stort sett ingenting. Det känns verkligen som det står still. Men den här har verkligen vuxit så himla mycket sedan jag köpte den. Alltså det går inte riktigt att förklara hur extremt liten den var när jag fick hem den. Men nu börjar man liksom kunna se att den håller på att bygga stam. Och ni kan även se att det kommer nya blad, vilket gör mig jätteglad. Här har vi min andra babbis. Och den som ni ser växer på som bara den. Jag upplever ju att succulents är väldigt enkla om man bor under rätt förhållanden. Jag har ju hög luftfuktighet här hemma, vilket de inte tycker om. Men de verkar klara sig bra i köket i alla fall. Till och med min lilla svängiga kaktus som alltid jagar ljuset. Som ni ser så lutar den rätt mycket åt höger nu. Så jag har precis vänt den så att den ska börja luta åt vänster igen. Och så har vi ju mina två blåa kaktusar som har vuxit faktiskt en hel del sedan jag köpte dem. Men jag upplever ju att de är väldigt, väldigt enkla. Så vill man liksom ha coola växter, vilket jag absolut tycker att de här är, och man har ingen luftfukter, så är kaktusar och succulents verkligen perfekt för dig. Och jag vill bara säga att det finns otroligt många vackra succulents, alltså som är helt cerisrosa och liknande. Naturligtvis är de i en högre prisklass, men det kan absolut vara värt att investera i. Jag tror detta är min dyraste succulent. Jag tror jag betalar nästan 400 för den. Och kom ihåg då att den var mycket, mycket mindre än vad den är nu. Sen har vi ju jätteorkidén. Det är så himla kul att många av er är intresserade av henne och vill ha uppdateringar. Som ni ser så är det nya bladet på gång. Men det absolut roligaste är ju att hon snart kommer börja blomma igen. Så jag längtar verkligen efter att den här börjar få sina blommor. Så får vi se om det blir 60 stycken som det blev sist. För det var ju helt galet verkligen. Sen har min aglaonema fått flytta upp till fönstret äntligen. Den här stacken har ju stått på golvet typ hela vintern. För att den fick så himla mycket gula blad och jag upplevde att någonting är fel. Jag har inte hittat några skadedjur eller egentligen märken på bladen heller. Så jag vet inte vad det har berott på. Men nu har den fått flytta upp till ljuset. Så jag tror den kommer ta sig rätt mycket. Och bredvid har vi min Silver Bay. Och som ni kan se så håller en helt ny stam på att veckla ut sig. Så att det här är så roligt. Och vi har även ett helt nytt blad här. Som jag har sagt tidigare, sen jag flyttade den till köksfönstret där den får mycket mer ljus än tidigare. Så alltså det kommer så mycket blad. Ni ser ju, ett nytt blad är på väg här. Så att det går verkligen så bra för den. Lite till höger så har vi min lilla exotika. Som ja, den mår också super. Jag behöver förmodligen inte säga det av alla. Men det blir ju lite så för att det går verkligen jättebra. Här uppe har vi min stora och den är så vacker. Jag har ju satt upp den där så att den håller på att klättra till min Marble Queen. Men jag älskar verkligen alltså hur vackert den hänger. Och det här är vad man kallar en mekanisk skada. Alltså att när bladet har vecklat ut sig så har det av någon anledning gått sönder och inte kommit ut helt. Men det är ingen fara. Det kan bero på luftfuktighet eller för dåligt ljus. Men jag tycker ju inte att den verkar ha tagit någon skada alls. För kolla vad fin den är. Vi får se lite vart den är på väg. För den här är rätt lång nu och har gått ner hela vägen där. Men jag har ju en till här som verkar vilja klättra sig uppåt. Så vi får väl se om den kommer kunna klättra sig upp dit och sen vidare längs gardinstången. Och här har vi en av de fyra orkidéerna som hänger i fönstret. Och det går väldigt bra. Det är ju ett nytt blad på gång hos den. Men inga blomstänger än så länge. De andra två orkidéerna ser likadana ut som de första. Men den här har ju inte sett något vidare ut. Men ser ni vad jag ser? Det är ju ett nytt blad. Ser ni att det är ett nytt blad där? Gud, jag ska försöka visa här utan att skapa för mycket. Men precis där så har ni ett nytt blad. Alltså det här visar att man aldrig ska ge upp.
För det, alltså, låt växterna ta sin tid. Ge dem chans. För kolla här. Och den här har helt fantastiskt vackra blommor. Så nu blev jag riktigt glad. För det här hade inte jag sett. Jag går ju inte och tittar de här så mycket. Jag mest vattnar när jag kommer ihåg. Och sen så låter jag dem vara. Så det här gjorde mig otroligt glad. Alltså, gud vad kul också att få med detta i sista växtuppdateringen. Nu när vi är klara i köket så går vi vidare hit. Och här har ni min jätte Marble Queen som äntligen har börjat växa sig neråt. Men det mesta är fortfarande där uppe. Men tar jag ut den, herregud alltså. Den är ju så himla stor. Det är svårt att få med i video. Men jag hoppas liksom ni förstår storleken på henne. Och här bredvid så har vi ju en av mina ormbunkar. Som jag absolut inte kommer ihåg namnet på. Men jag älskar den här. Alltså gud, det här är en av mina absoluta favoriter. Tycker den är så fin. Och nu ser man inte riktigt det i videon. Men den här är väldigt silvrig i bladen. Och det var verkligen det jag full för när jag var inne i växtbutiken. För att det var bara massa grönt. Och så helt plötsligt så kom liksom den här silvriga upp. Och jag tycker den är magisk. Bredvid har vi min Manjula. Titta här alltså. Ja, hon är helt fantastisk. Hon mår så himla bra. Sen jag började vattna henne regelbundet. Alltså vilken skillnad. Den här stackaren har ju liksom skrikit efter vatten. Hela året liksom. Det skulle ta 12 månader innan jag fattade att hon ville ha vatten. Men ja, nej, det går jättebra nu. Och lite längre bort där så ser ni min lilla baby Manjula. Och här har vi min djungel. Vi har ju då min älskade monstera som jag älskar. Obvious. Nej, men jag tycker verkligen om den så mycket. Jag vet inte om jag har visat det här bladet. Som ni kan se så mår inte det jättebra. Men jag låter det ta sin tid. Alltså det får bli gult av sig själv. Och sen tar jag bort när det är enkelt att plocka bort. Vi har en luftrot på rymmen kan man väl säga. Och sen såg jag även det här. Jag är ju ingen fan av de här luftrötterna. Jag har ju varit lite busig och stoppat ner luftrötter i krukan. För jag vill inte ha en massa luftrötter på golvet. Här kan ni verkligen se. Här kan ni ju se vad som händer när en luftrot rotar sig. Den blir helt vit. Och här har vi även en till luftrot på väg. Och mitt mål var ju att försöka sätta fast den här i själva mosspålen. Men jag vet inte om den här luftroten kommer nå ända dit. Men jag hoppas det. Och som ni kan se, här har ju luftroterna verkligen vuxit sig in i mosspålen. Den här översta har jag faktiskt knuffat in själv. Sen fick den sköta jobbet. Och där har vi luftrötter som börjar komma ur mosspålen. Jag kan se att den har varit på väg ut här. Men sen vänt in igen i mosspålen. Så att de verkar tycka om sin mosspåle. Det enda som är jobbigt, det är ju att jag vattnar den här i duschen. För att det är ett helsike att försöka alltså blöta ner hela den här mosspålen. Som ni ser, den är jättestor. Jag kan inte ens få runt liksom med fingrarna. Så att när den här mosspålen till slut blir så pass stor att jag faktiskt inte kan ta in den i badrummet. För vi har ju väldigt liten dusch. Vi har en kabindusch så att den är trång. Och vi bor lite så att det är inte så här jättestora dörrar och så heller. Så att ja, då är ju frågan, hur ska jag göra? Jag tänker typ, ska min sambo stå och hålla den över en hink medan jag bara häller en massa vatten på mosspålen? Ja, det blir väl ett problem att ta hand om sen när monsteran har vuxit så pass stor. Här har vi en av mina ormbunkar och som ni kan se så har vi ett nytt blad på väg. Jag älskar ju den här ormbunken, jag tycker den är helt magisk i bladen. Och jag vet, det är en helt vanlig ormbunke. Men jag är ju faktiskt, man behöver inte ha svindyra, supersällsynta växter för att de ska vara fina. Det är inte min filosofi. Jag älskar växter på grund av hur de ser ut. Och sen skiter jag om de är dyra, vanliga eller whatever. Och här har vi Star Wars. Och Star Wars har inte haft det lätt alltså. Ni ser ju här, klippt av blad, nej det verkar inte hjälpa. Vissa blad går bra, andra inte. Det här är ju sammetsblad, alltså de är så lena
och håriga. Så de tar ofta mycket mer stryk än till exempel såna här blad som är, ja, lite mer plastiga kanske man kan uttrycka sig för att ni ska förstå skillnaden. Så det är inte så konstigt att Star Wars har tagit stryk, men den lever. Och så länge de lever så är jag nöjd. Vi har även Alberti som har, ja, den strugglar lite. Så den börjar ju växa sjukt mycket på höjden nu, vilket jag inte gillar. Så jag hoppas ju när våren kommer att den får åka tillbaka till fönstret där den mår som bäst. Och att jag kanske får klippa ner den. För jag vill inte ha dem så där extremt höga. De kan ju bli skithöga. Och jag tycker inte det är speciellt fint. Här har vi ett nytt blad, såg jag. Och här har vi min Beauty Star. Och den mår väldigt bra sen jag började vattna regelbundet. Vilket är typ the story of my life med alla mina växter. Jag tror den heter Insingis. Nytt blad. Det är väldigt många nya blad. Herregud, det är så många nya blad. Men den mår jättebra då, kan vi väl säga. Här har vi White Fusion. Och det går superbra. Vi kan ju visa här. Många av bladen har fortfarande, alltså de har ju skador från när jag fick den. Det här kommer aldrig bli bra. Men jag vill ju inte klippa av hela min White Fusion typ. Här har vi ett helt nytt blad som är superfint. Så att, ja, man får låta det gå och ta sin tid. Här nere har vi ett blad som inte mår så där jättebra. Men jag upplever att desto större White Fusion du får tag på, desto enklare är den. Jag har inga problem med den här. Det här är som sagt gamla skador från leveransen. Sen här inne har vi min Flame Star. Och ja, här hade vi nya blad på gång, ser jag. Ett till nytt blad på gång. Men jag har även sett blad som inte mår lika bra. Så att Flamestar är Flamestar helt enkelt. Det går upp och det går ner. Men så länge det kommer nya blad så bryr jag mig inte. Och sen har vi min Crispy Wave. Och det är nya blad på gång där också. Och så får vi inte glömma min Krokodil. Den mår jättebra. Jag tog bort det skadade bladet som jag visade er i förra månaden. Och ja, sen dess finns det inga defekter på den. Den växer och mår super. Och bakom den här supersnygga monteringen så hittar vi min Airplant. Och nu tänker ni, varför är din Airplant här och inte på hyllan? Jo, för att den är precis bredvid luftfuktan. Så att ångan från luftfuktan hamnar direkt på den. Och den älskar det. Den vill ju ha fukten. Jag fattar inte varför jag inte tänkte på detta tidigare. Vi har inga bruna kanter längre. Hon verkar må toppen av att få den här extra luftfuktigheten på sig. Och nu är vi på slutet av den här videon. Men jag har absolut sparat det bästa till sist. Ni behöver inte vara oroliga. Vi börjar med min Lemon Lime. Som har ett nytt blad här. Ett nytt blad där. Vi har ett nytt blad där. Alltså det kommer så många nya blad. Jag var ju ärligt talat rädd för att jag skulle förlora den här. För jag slet så mycket i rötterna. För jag ville få bort så mycket av blomjorden som möjligt. Eftersom att jag har min egna jordmix som jag ger dem. Samt att jag delade på den. Men det har ju gått över förväntan alltså. Kolla här. Det här är ett nytt blad som har kommit och redan är det ett nytt på gång. Så att den trivs superbra. Där har ni luftfuktan. Så den är ju väldigt, väldigt nära luftfuktaren. Men den älskar det. Bredvid har vi min Silver Splash. Och titta här. Ser ni att det är ett nytt blad på gång? Nu känner jag att jag kan andas ut med den här. Den kom ju i mossa så jag var lite rädd att den inte skulle klara av att bli planterad i jorden. Men det har gått väldigt, väldigt bra. Och jag är så, alltså det ska bli så kul. Förstå när den här ser ut som min exotika. Nu är det ju liksom rätt fula blad för det är mycket mekaniska skador. Men jag vet alltså fort den kommer få liksom blad här hemma hos mig kommer de vara jättefina. Så att det är absolut värt det för att den här var ju liksom min dyraste växt. Jag har aldrig betalt så här mycket för en växt tidigare så att jag ser verkligen fram emot att se den här växa. Och bredvid har vi en liten Peperomia.
Det här är ju från den som jag visade tidigare i den här videon. Och det går väldigt bra för de här. Det har inte hänt några tråkigheter. Det är bara att se till att vattna ordentligt. Och jag förstår att ni är jättenyfikna nu. För ni ser förmodligen Ghost här bakom. Och kolla vad Ghost håller på med. Vi har ett nytt blad som är i full gång med att vecklas ut. Men det har varit sådana diskussioner om det här bladet. För att det var så svårt att se om det här bladet var grönt. Alltså mintgrönt, ljusgrönt. Eller om det var vitt i början. Men nu tycker jag det syns rätt tydligt att det här är ett mintblad. Och jag vet inte riktigt varför. För att när jag fick Ghost så var det här bladet helt vitt. Alltså det var kritvitt. Och jag har ju gjort det som man ska göra. Jag har den precis under en växtlampa. Den är bredvid luftfuktan. Och ändå får jag ett mintblad. Jag är faktiskt ledsen och besviken. För det här är första gången på väldigt länge som jag känner att jag har misslyckats med en växt. Vilket egentligen är dumt att känna för den lever och den mår jättebra. Men ja, jag förstår ju inte riktigt vad som har gått fel. För att jag har gjort allt jag ska för att det här bladet ska bli vitt och ändå blir det mintgrönt. Men jag känner så att jag får helt enkelt avvakta och se hur nästa blad, alltså det tredje bladet kommer bli. För jag har pratat med personen som jag fick den här av. Så jag tänker att blir det så att nästa blad också blir mintgrönt så kanske jag kan få göra byte. Att jag lämnar tillbaka den här, får en ny stickling som är vitt i bladet. Och så får vi helt enkelt hoppas att det blir vitt. För att ja, jag vet faktiskt inte vad som har hänt. Men ja, vi får helt enkelt se hur det blir i framtiden. Alltså, det är ju som en växte. Vi kan göra vårt bästa, men ibland är inte det tillräckligt. Men ja, jag är faktiskt ledsen över detta. För att det, för mig känns det som ett misslyckande, vilket kanske kan låta löjligt. Men ja, jag är lite ledsen helt enkelt. Men här har vi i alla fall lite prinsessor. Alltså pink princesses. Både en här och vi har även denna. Och de mår väldigt, väldigt bra. Den här har ju varit i växthuset hela tiden. Så den har precis fått komma ut nyligen. Och det här är en av de första sticklingarna som jag faktiskt tog. Och så fort jag ser att den här får ett till blad, den är garanterat att den kommer säljas i våren. Så jag kommer sälja alla mina sticklingar som jag har av Pink Princess. Kolla vem som har fått lämna växthuset. Här har vi Gandalf. Han har blivit så pass stor nu så jag kände att nej, nu är det dags att du får komma till de stora växterna. Det här är ju en Philodendron White Wizard. Förmodligen en av de dyraste växterna jag har. Och han mår väldigt bra. Jag vet inte om ni kan se det men det är faktiskt ett nytt blad på gång. Han trivs jättebra och jag är så glad och tacksam över honom. För det här är en av mina absoluta favoritväxter. När jag väl fick upp ögonen för Philodendrons då var det en White Wizard som stod högst upp på listan. Och här är han. Sen har vi min Sigonium. Ni har ju fått hänga med nu på hela resan med den här. Jag kan visa att det är lite dåliga blad. Men det som hände var att jag fick ju bara vita blad. Klippte av den och kolla här. Alltså ser ni hur jäkla bra det har gått. Vi har ett nytt blad på gång. Men nu har den fattat grejen. Nu har den fattat liksom att jag ska inte ge helt vita blad utan jag ska även ha grönt i dem. Så det här kommer ju växa sig och bli så jäkla fin i framtiden. Åh, jag älskar den. Jag tycker de är så fina. Och Syngonium upplever jag är väldigt, väldigt enkla. Det är även vad jag har hört alla andra säga. De kommer ju så många olika färger och jag tror det finns någon som heter Free Kings och så finns det en som heter Mojito. Och ja, det finns så många varianter. Jag tycker absolut att ni ska kolla lite närmare på det här släktet om ni inte redan har gjort det. För att de är lättskötta och de finns så många olika färger. Så att det kan jag verkligen rekommendera. Här nere har vi min stickling av min Silver Lady. Det har inte hänt så mycket där men den har inte varit planterad så här jättelänge heller. Jag ser att hon är törstig men idag ska alla växterna få vatten så att hon kommer pigna till och bli lite gladare. Här har vi en av mina African Violets och det är ju helt sjukt vad stora dessa har blivit om man jämför med hur de såg ut när jag fick dem. Alltså det var ett blad, den här var nog två blad. Jag tror ni kan se de äldre lite på kanterna.
Men den här andra, det här var liksom bara ett blad. Och kolla nu, det ser ut som en hel grönsakslåda typ. Alltså de har vuxit så himla mycket. Och jag längtar tills de här två blommar. För de blommorna är helt magiska på de här två. Så vackra verkligen. Sen har vi ju en massa white princesses. Här har ni två nya blad som nyligen har kommit upp. Här har vi också ett nytt blad som är på väg. Det är ett blad på väg där med. De är ju väldigt snabba med att få nya blad för Lidendron. Speciellt prinsessen upplever jag. Här har vi en som har fastnat lite för den bara har fått vita blad. Men det har gått väldigt bra för de här. Alltså jag kan fortfarande, som ni ser här, att det är liksom lite fel i variegationen. Den är väldigt liksom, lite mer gulaktig i bladen. Jag vet inte riktigt vad det beror på. Om det är att de är för nära växtlampan. Det är ju nästan 30 cm. Eller om det är, ja, jag vet inte om det är amerikanska. Men jag ärligt talat bryr mig inte så mycket heller. Alltså jag är verkligen inte någon som försöker ha perfekta växter. För att växter är levande. Och jag tänker så här, precis som vi människor. Vem är perfekt? Antingen är vi alla perfekta eller så är ingen perfekt. Här har vi lite propagation station. För jag sa ju det till er att jag hade väldigt många sticklingar av min watermelon. Det finns inga rötter på den här än. Men det kommer. När det väl kommer, då kommer det fort. Sen har vi min white fusion. Som jag envisas med att den ska få rötter. Det har inte kommit någonting än. Och nu har den nog varit i vatten i, ja, en hel månad. Alltså mer än en månad. Den har varit i vatten sedan jag fick den. Och bladet börjar se riktigt skabbigt ut nu. Men jag ger inte upp. Så vi får helt enkelt se vad som händer. Här har vi en watermelon som jag planterade igår. För att rötterna var så långa. Jag kände så här, jag kan faktiskt inte vänta mer. Utan nu måste jag plantera. Sen har vi en som är i vatten. Och det här är mina stora watermelons. Det kom rötter så jäkla fort på de här. Det var helt sjukt alltså. Det tog bara några dagar så var det hur mycket rötter som helst. Så de kommer snart att planteras de också. Och sen till våren så kommer jag att sälja av de här. För jag kan inte ha hur mycket peperomia som helst. Och här har vi Treby. Och har ni följt mina växtvideos så vet ni vad detta betyder. Vi ska först gå in på Treby. Treby mår väldigt bra. Men det är dags att vattna. För att jag har hoppat över lite vattningar med henne. Så att, och hon är nog väldigt, väldigt törstig. Men som ni ser, hon växer. Hon ger nya blad. Och hon mår superbra. Jag måste ge er mitt största tack. För det här fantastiska växtåret vi har haft tillsammans. Det har varit så himla roligt att få så himla mycket nya vänner till att börja med. Alltså som vuxen, jag är ändå 30. Det är inte lätt att få nya vänner i min ålder. Och jag känner att jag får nya vänner hela tiden. Jag tycker det är så himla roligt att prata med er. Att dela med mig och att få tips från er. Och bara vi har så jäkla roligt. Jag vill även passa på att tipsa er om min Facebookgrupp. Om ni inte är medlemmar. Den finns länkad i beskrivningen. Det skulle vara jätteroligt om ni ville komma in och bli medlemmar. Det kommer bli en hel del tävlingar där mycket av de växterna ni tittar på just nu kan lottas ut. Så ni vill inte missa det och vi har en så himla himla fin stämning i gruppen. Som jag hoppas kommer följa med även när gruppen växer. Så ja, jag vill bara tacka er så himla mycket. Det känns lite svårt att avsluta den här videon. För att det är ju min sista för i år. Helt och hållet. Sen är det dags att se framåt. Det nya året. Det kommer komma så mycket växtvideos. Ni ska bara veta. Men ha det jättebra nu. Tack för allt. Glöm inte att gilla den här videon. Det hade varit jättekul om vi kunde slå något gilla-rekord på den här. Och ta hand om er och var rädda om er så syns vi nästa år. Gott nytt år på er!